ska det vara så att den som skriker högst är den som får hjälp? Nej. Nej, men det är ju så vi jobbar idag. Det blir plats. Ja, det är liksom mer så här. Men idag ska vi jobba med processer på... Way! Alla våra processer som vi har i utvecklingsteamet. Like the testing process, the launch process, the hosting process, updates. Hej! Vi är Janne från Jokan som ringer. And I think it's really important that we run through this one time and know that we're gonna update it. It's gonna not be the same after we've done it. Det är väl det där vanliga, man överskattar hur mycket man ska kunna få fram. Man tänker vi sätter av 8 timmar och sen så. Jag behöver rekrytera 2 stycken BDR-er, Business Developer Reps. Då behöver kunden välja en nivå. Månresan, det handlar om är att jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet på allt jag äger på Blocket för att bygga på den här drömmen. Customers. Och att vi vet att vi kommer aldrig kunna ha happy customers om vi inte börjar tydligt att kommunicera och sätta rätt förväntningar och förutsättningar för att vi ska få ett liksom produktivt samarbete. Men om vi säger så här, om vi har en tydlig lista här med kunder där kunderna har så här vi har 10 kunder här. Ska det vara så att den som skriker högst är den som får hjälp? Nej. Nej, men det är ju så vi jobbar idag. Mm. Eller hur? Mm. Du blir ner, alltså kunderna ringer och de betalar inte för, men de förväntar sig att alltså att vi att ska vara framåt, lutade, vi ska ha fullt påslag. Men vi ska bara ta betalt för när vi faktiskt gör någonting mot dem. Men allt det här som händer här inne och att vi, alltså det som de själva inte anställer människor in-house för, det är ju helt omöjligt att ta betalt för. Mm. För att vi kommunicerar inte det. Vi kommunicerar inte liksom, hur det är för dig när du sitter här. Men om vi då den här listan skulle ha så här att, jo men de här 5 som skriker här, de har ju support. De skriker ju i fel kanal. Men så här, men ja, jättebra. Det är att behöver du ta med supporten. Här har vi kanske liksom 3 stycken som har en maintain. Det är, alltså du vet, som har bett om att jag vill ha dig som dedikerad projektledare. Mm. Då vet du direkt, det här är min prio. Mm. Du har bytt plats. Ja, det är det. Det liksom mer så här. Så. Mm. Kan du dra ner rullgardinen? Ja, vad skönt. Har du provkört den då eller? Nej, jag har inte gjort det. Way! Va? Känner du feelingen? Men hur funkar det här? Kan man liksom stoppa den nu? Ja. Fett. Vad händer idag då? Ja, men vi ska ju... idag ska vi jobba med processer på... Ja, alla våra processer som vi har i utvecklingsteamet, så det ska bli kul. Does anyone need coffee before we begin? No. Nah, let's get started. So, the reason for this meeting is like the work that we've been doing on the processes and the playbooks. I feel like a lot of this is either non-existent or in Göran's head or in my head. Mm-hmm. So the purpose of this meeting is to just basically empty our heads into mm-hmm. some sort of text form, and then we can take it from there and create processes. Yeah. Then we have the website, the testing process, the launch process, the hosting process, updates. Thank you.
Hej! Det här är Janne från Jokern som ringer. Tjena. Hörru du, jag har ett problem här. Jag skriver och skriver, va? Och det blir fet stil hur vi än gör. Ja. Hur får jag då inte vara fet stil? Du klickar av bold-knappen. Jaha, var sitter den då? Sitter den nära ett på kontangentbordet? Nej, du måste gå in i rich-texten och så här, unchecka bold-knappen. Rich-text? Ja, precis. Det är där du har skrivit i texten. Jaha, okej. Ja, titta! Nu, ja, precis. Grymt, ah, Göran. Exakt. Ha en bra jul. Ja, okay, vi så hörs. Ha det bra. Hej. Så nu ska jag gå in i HubSpot and create a ticket. Mm-hmm. Så då säger vi så här, source, and they called me, and the priority was high. Så svårt när det man tror ska vara lätt som blir så fokuserat, och när man har kameran så... Jag visste lite falskt, det är okej. Det är okej. Det är lunch dags. Det är lunch. Vi ska äta lunch. Hej! Vi ska äta lunch. Like you as a team leader, you distribute the work. But in this case, you distribute more or less maybe or divide it between you. Between us two. In the beginning can run the process. Yeah. And I think it's really important that we run through this one time and know that we're going to update it. It's going to not be the same after we've done it. Yes. On 100 clients, like. Yeah. And I think it's also important that, yeah, Eric, you own the process. Yeah. So every month then you have been doing the all the updates and been running in the process, there is a kind of a sprint meeting for the process. And Well, how about in that we say part of the project management is on the first of each month, we organize a team meeting to actually do it, but we also do a feedback loop of what did we also do within the last month as well? That was also, that changed what could do better, basically. And just basically, let's make another headline the way we had project management and just call it a monthly meeting. Are you logged in? I am. Oh. Oh, yeah, of course. Are you here? You're up. Can you hear me? Lite processutveckling. Ja, lite andra puckar. Så kan man ju säga. Processknådan där vi håller på att skapa playbooks. Processen. Trött. Idag är det väldigt techbaserat i form av utveckling och drift och maintenance processer och sådär. Så det är mycket saker som kanske finner sig i Görans huvud eller Eriks huvud som behöver liksom ner i våra playbooks. Och jag tycker det är bra. Mycket fin input också från Frank som kommer in med nya perspektiv och han delar hur han har gjort. Så att vi kom framåt. Det är väl det där vanliga. Man överskattar hur mycket man ska kunna få fram. Man tänker vi sätter av 8 timmar och sen så har vi liksom knådat igenom de här. Jag tror att det är ungefär en 6-8 processer som vi har definierat som vi har där som vi behöver få ut. Men vi kommer igenom 2. Så. Men det var också kanske de köttigare. Det är väl bara att titta på IKEA så förstår man att det är viktigt med en process. Vi måste ju, för oss så handlar det om att vi behöver ju kunna onboarda människor och göra det som vi gör på Igomun Teachable, och det är det som gör att vi kan börja skala upp. Och det är väl huvudsyftet med att utveckla processer. Om man verkligen vill förstå effekterna av processer så, jag menar, det finns väl många som steker och serverar hamburgare, men McDonald's är väl, vad ska jag säga,
ett av världens största bolag. Man också, brukar också referera till att McDonald's är världens mest framgångsrika småföretag, för att egentligen så drivs ju varje hubb som ett litet företag med processer. Processer måste ju hela tiden uppdateras iterativt. Så att ja, vi kommer en gång i månaden så träffar den som äger processen de som jobbar i processen. Så ja, då uppdaterar man iterativt det man har lärt sig. Vad funkar inte och så vidare. En av de absolut viktigaste sakerna som finns för att människor ska kunna börja dra åt ett håll är ju att det, att människor känner liksom att det finns ett organiserat sätt att göra saker på. Det är ju, kommer vi tillbaka till varför processer, men det, jag var inne på det här med att skala upp företag och sådär, men man ska också komma ihåg att processer skapar trygghet. Och det är jätteviktigt att människor känner trygghet, och det är ju någonting som jag ser ofta när människor kanske, ja, men om man inte vet hur man ska göra, man har inte erfarenheten och så finns det inte en process, då blir människor otrygga. Så att det är ju väldigt viktigt att komma ihåg när man ska implementera en process att man trycker på rätt knappar så människor känner ett tydligt syfte med processen. Det Argomon står inför nu är att vi också håller på att förtydliga så här, paketeringen av våra tjänster. Vi har ju vår lösning som vi kallar för Triangle of Growth, och liksom resan tillsammans med kunderna är att vi ofta börjar så här i ett discovery-steg, och sen så blir det ett första projekt, och det kan ju vara kanske ett litet mindre projekt, eller jag brukar säga det kan vara mellan 50 och 300 timmar kanske, där vi lär känna varandra, och i 9 fall av 10 så lanserar vi en webbplats under den tiden. Men sen har ju vi alltid haft nästan så här att det blir liksom ett vägskäl med kundrelationen, att antingen så blir det så att kunden är nöjd och glad, och sen så kanske de hör av sig och vi jobbar lite på konsulttid, en timme här och en timme där och sådär. Eller så hittar man nya projekt som man skopar upp och jobbar. Men det är ju så att den här Triangle of Growth-lösningen där vi, hur ska jag säga, där kunden tydligt sätter en förväntad, det ska man säga, där vi sätter tydliga förutsättningar och förväntningar både från oss och från kundens sida, på antingen att de är på en supportnivå eller det vi kallar för en maintain, vilket betyder att man får en ökad prioritet, eller på toppnivån så är det den här growth-relationen. Här har vi kanske liksom 3 stycken som har en maintain, det är, alltså du vet, som har bett om att jag vill ha dig som dedikerad projektledare. Mm. Då vet ju du direkt, det här är min prio. Mm. Och här är det 2 som bara förväntar sig saker, men de vill inte att vi proaktivt ska jobba. Ja, men måste väl de hamna sist. Mm. Du köper dig prioritet. Det är det som händer i maintain. Jag har mer och mer börjat landa i att det är, alltså, efter det att vi har lanserat en webbplats, då behöver kunden välja en nivå. Det går inte att jobba vid sidan om här, utan man behöver välja en nivå. Och för annars så är det så att vi på våran sida så får vi massa problem i den formen av att, hur ska jag säga, jag tror jag gjorde någon liknelse när jag satt och pratade med Åsa idag om det man ser på nyheterna idag när man ser läkare på till exempel IVA-kliniken och de pratar om svårigheten att behöva prioritera vem ska ha en respirator. Det här är väl ändå vad man pratar om på nyheterna nu med corona och liksom vem har rätt till respiratorn och läkarna måste prioritera. Varför ska inte vi prioritera här inne liksom? Det vi jobbar med här är ju inte, det är inte på liv och död, det är ju, vi jobbar ju med webb. Men ibland kan det kännas som kunderna
jagar till exempel Åsa som om det vore på liv och död, och vi har liksom vi, alltså kunderna som väljer att inte köpa prioritet, de förväntar sig samma prioritet, men på grund av att vi inte har liksom på ett tydligt sätt kommunicerat att ja, men, ni har faktiskt inte valt det här, utan alltså, ni har inte valt rätt nivå i utifrån era förväntningar. Så att, ja, och det, alltså det är ju kärnan i den här triangeln och growth-paketeringen är ju att ha nöjda kunder. Vi pratar ofta om happy customers, det står ju i vårat manifest och där på väggen och i våran värdegrund och sådär. Så ja, det är ju en utmaning och jag känner att vi är inte i mål, men alltså, vi hittar de här nycklarna som gör att man vrider om och låser liksom verkligen en, vad ska man säga, låser upp det här så att alla känner som, men ja, it makes sense. Samtidigt så håller jag på här och fundera på hur jag behöver rekrytera två stycken BDR, Business Developer Reps. Vi är ju på väg att börja bygga ett kundteam som kommer bestå av två personer som kommer bearbeta ny kund och sen Anton och mig. Vad gör man då som en business developer rep? Det man gör är att man genererar och skapar affärsmöjligheter. Vår säljprocess ser ut så att vi har liksom lead generation, vi har connect call och sen har vi så här qualify explore-mötet och så har vi en discovery förstudie och sen så stänger vi affären eller får ett nej. Och då är det ju så att den här BDR:en jobbar ju i början av säljprocessen och jobbar med leadsgenerering. Ungefär hälften av sin tid jobbar man med prospektering och man jobbar tillsammans med våran marketing manager då som kommer hjälpa till att driva leads till de här, men man hittar ju också egna leads. Och sen andra hälften av arbetstiden så ringer man ju och jobbar med det här connect call stadiet för att hitta affärsmöjligheter och boka in ett möte till exempel mig eller Åsa eller Erik eller de som jobbar här på företaget som projektledare eller account managers egentligen då. Så ja, det är det en BDR gör. Så man äger inte säljprocessen, man äger att skapa affärsmöjligheter. Men det är en roll man gör i 6-12 månader och så växer man vidare och blir en account manager och så sätt äger säljprocessen. Om man tittar på den här intresserade rollen, ja. Vem kontaktar man då? Då kontaktar man mig. E-mail eller LinkedIn. Blir väl bra. Kan ringa också.